Hej, jag heter Eva och jag vill hälsa dig välkommen till vår kyrka, Gardekyrka. Jag har många fina minnen härifrån och det är förstås från mitt bröllop med Bosse Mattsson för några år sedan och gudstjänster tillsammans med en flyktingfamilj här i jultider när vi bad för att de skulle få stanna och där de ännu inte fått klartecken och vi hoppas på att det ska bli så. Men Bosse skickade också med att för honom var ett fantastiskt minne vid renoveringen här för några år sedan när man plötsligt upptäckte lapis lazuli på en av väggarna och förstod att kontakterna hade gått ända till Afghanistan där man då kunde hitta lapis lazuli. Så att här i denna kyrka har vi väldigt många fina minnen men också en vardag. Och en söndag när vi kommer hit. Så det är inte bara en historiskt vacker och intressant kyrka utan en levande kyrka. Välkommen!